En jag på puder och puder jag haft på bara. Men det kan se det sen i slutet. Nu ska jag bara ha vit. Ett litet ögonskugga bara. Det är rätt så bara. Så man ser att jag har som ögonlockningar, men jag tog söt på först, men det var dåligt. Så då liksom tog jag bort det. Men allt försvann inte, för jag kan inte ta bort allt smink. Så det blir så här. Så hoppas ni gillar det. Nu tar jag den här pressen då. Så bara dutta här på det här sidan. I found it so stupid, so what should I love to me? Den här concealern, eller eyeliner, jag vet inte. Liquid eyeliner från The Color Workshop. Så har jag sån här pensel. Ljuspensel så. Lägger den så nära som möjligt. För att få bästa resultat. Ja. Syr den på andra sidan. Jag blir alltid fel på någon sida. Men vi får se hur det blir om det. Ja. Så. Det var väl ganska så okej, tycker jag. Ganska så okej. Det är faktiskt väldigt okej. Väldigt fint var det. Ja, det var fint. Faktiskt. Oj då. Jo, det var rätt. Och sen så tar jag den här som jag brukar. Volume Million Lashes. Mascara. Åh, fel. Ta den här mascaran och bara kletar på. Jag ska få en ögonfransböjare av mamma. Så att, ja. Då kommer det bli mycket finare ögonfransar. Och så fanns det på tidigare så här stöd för applikation av mascara. Alltså stöd så här, man lägger under. Det kan man kläda på mycket som för det är så här skyddar huden.
I found this so stupid, so what should I say? Jag tar den här nu och åker bort mascara. Ja, det var för sent. Det var fel allt. Det står mycket inlägg bara. Tar fram handduken. Sen byter han Johan. Så här. Blåter alltså. Inte perfekt. That I love to make love to you, baby. Så. Ja, men det här var den här sminkvideo. Och det blev så här. Oj, fula saken. Men ja. Jag ser med samma kompis som igår då. Tror jag. Typ, för jag kan inte vara det länge för jag måste hjälpa mamma. Och kundliv för vi ska typ så här. Grannfest imorgon. Då har inte vi fixat någonting till det. Så då kanske jag dör med el typ. Men ja. Så här var min sminkning och det var lite lång. Ja. Men hoppas ni gillar den. Det kanske kommer en tutorial. Jag tror jag ska ha mitt hår så här för det var ett sätt. Ja. Men just det. Det är inte slut än. Lite läppstift här. Från The Color Workshop. Det kläder jag på bara. I found it so stupid. Jag ska lägga ner den här igen. Och poff! Så det är min sminkning klar. Den blev så här på håll. Ja, men hoppas ni gillar det. Så hörs vi. Hej då!